Jag har ju varit i Brantevik 2 dagar. Och på väg norrut här mot Simrishamn. Och egentligen på väg hem nu. Det är halvt väder, utsett lagom varmt. Jag tittar så jag har halvt ut med segelbåtarna där. Ja, kan man säga. Från Simrishamn så byter den här cykelleden namn. Det heter då Sydostleden. Det är lite förvirrande. Men man kan säga så här, mellan Helsingborg och längs kusten till Simrishamn är Sydkustleden. Ja, de här två missande som jag har missat här på nerfarten, det var ju Baskemyra, Vik och Rör. Nu kommer jag att passera nu snart. Baskemyra här först. Jäklar fint. Ja, det är mysigt här, Baskemyra, visst är det. Nu är hamnen här. Så har vi Stens huvud där, visst är det fint. Där var det. Det här man har elcykeln till. Titta här, ska vi se. Fjärlar, fan vad fint. Ja, det var Baskemyra det. Det är riktigt fint det där. Fint i Vik också. Ja, titta. Visst är det fint. Stockrosarna blommar och rosarna blommar. Jäkla bäst. Här är den lilla kiosken där. Köpa glass som man har kunnat innan. Ja, kanske. Det läget får jag inte där. Jaha, det var Vik detta. Vik eller Brantevik. Ja, Vik. Kan man svara här? Så vi från havet här nu då i Vik. Ja, där är vi i Rörum. En populär böj var. Liksom gamla delen av byn här kan man ju säga. Har vi skolan här? Rörums byasten. Sen har vi rosor, stockrosor, vanliga rosor. Har vi butik och konst. Massa fjärilar. Ja, det är mysigt som fan. Så där har vi husbenar och så har vi Mandelssons trädgårdar. Det är ju populärt som fan.
Det är från TV, det vet ni. På väg in till Sankt Olof där och sen vidare förbi Kronoball slott. Och sen småningom till Kristinehof. Och sen är det de gamla vanliga vägarna hem kanske. Ja, det är Sankt Olof igen. Faktiskt. De ska ha ett lopp här som heter Sankt Olofsloppet 29:e. Härligt. Det är lite aktiviteter här. Det är ju det här ångtåget på Österlen, kallar de det. Det går ju här och från till Brösarp. Fram och tillbaka har jag ju faktiskt spelat in en film om. Nu kommer kanske tåget. Det var så jävla tåg. Fan, det var ju kul. Dieselek. Slott som heter Kronovall. Kan vara här borta. Landskapet igen. Fågel. Han heter det när han kyrkar där framme. Någonting med fågel. Ja, Fågeltofta kyrka där som sagt. Så det är storken där som ni ser. Jag är totalt orädd. Ligger på 130 meter så detta är ju... Det är ju Lindrosåsen här som är rätt så stor. Det är som en kalott. På Kristinehof och tog några mackor och kaffe och något att dricka. Inget märkvärt. Och titta lite där på en utställning där i stallen. Med alla de resor man reste för. Så enkelt. Och igen tog på kyrka, långa röd kyrka. Fan, vi har varit där någon gång. Ja, det är något som heter Kyllerud. Kyllerud. Kul med sådana här småböjar, tycker jag. Ja. Och så en variant. Frändarp.
lite andra vägar jag brukar göra. Det blir lite längre, men det är tråkigt att upprepa samma vägar. Detta är en väldigt trevlig väg, skulle jag vilja säga. Bissinge, eller Bissinge. Då är det något som heter Bissinge-målet. Visst fan var det det? Det kan vara ett ej, Bissinge. För mig att det var det. Nu ser jag där faktiskt Hörbysändarna. Så det är inte så jäkla långt ifrån den. Det är ju mitt i Skåne där. Typ. Jag har kanske snart spelat ut sin roll. Allting, man tar ju alltid via nätet nu. Ja, där närmar jag mig Killhult ifrån Hörbyhållet här. Det brukar inte komma detta hållet. Det är en liten utsvävning där ifrån Önneköp. Det är en trevlig väg då. Ja, i kyrkan. Det heter Svenköp kyrka. Det heter Böjn Killhult helt plötsligt. Och det heter Svenköp innan. Gamla Svenköp, eller gamla Böjn. Den låg ju här, och kyrkan också. Så flyttar de upp på backen till Killhult. Vad det skulle gå bra för. Kan jag undra. Det är en härlig backe ner. Kommer aldrig upp mer än till 40 typ. Nu är vi nere vid Bramsån här. Och 55 meter. Cyklat nästan över 11 mil, jag tror det blir. Och det var tre fantastiskt fina dagar på Österlen. Jag vet inte, missade länken, men det jag missade i våras, det gjorde jag nu. med vågen kan man säga. Jag låg tre då på Österlen. Eller i alla fall över en dag. Nej, det var en riktigt bra en liten minisemester där. De är guld värda, men det har inte krånglat i dem mer. Åh, det är gött. Då hörs vi. Hej, hej.